Jag tror att det generellt att tappet i alla regioner framförallt beror på ränteuppgången vi egentligen har sett här under en längre tid. Och sen kan det här tappet egentligen slå lite olika i tid mellan olika regioner. Ja, bostadspriserna fortsätter att falla. Under oktober föll villapriserna som mest i mellersta och södra Sverige med 6,1%. Och i Storgöteborg gick det ner med 5,4. Det visar SBAB och Bolis prisindex HPI som baseras på samtliga bostadsförsäljningar registrerade på Boli under oktober. Men störst tapp sedan toppnoteringen i våras har man sett i Storgöteborg där villapriserna har gått ner med sammanlagt hela 18,6%. Priserna för lägenheter har även de fallit under oktober och som mest var det i mellersta Sverige där det gått ner med 3,6%. Nej, men det är ju dramatiskt de här prisfallen vi ser. Men det som kan vara värt att tänka på det är att om man blickar lite bakåt i tiden är att efter stora prisfall på bostadsmarknaden så har det som regel inte dröjt jättelänge innan priserna har börjat gå upp igen. Så att det tycker jag ändå man kan ta med sig. Det kommer kriser men de går över förr eller senare.